Krigen i Afghanistan har lett til at människor bara har krigat. De har hela tiden trott att det enda sättet att förbättra deras land är genom att fortsätta kriga. I Allahs namn, mitt namn är Ibrahim. Most of the people of Afghanistan is formal. And so som de flesta andra människor i Afghanistan är vi bönder, vi sår ris, grönsaker, potatis, tomater och annat. Jag stiger upp klockan 4, sedan studerar jag mina islamlektioner, sedan äter familjen frukost klockan 6:30. Mitt favoritämne är matematik. I framtiden vill jag bli ingenjör. Jag är väldigt glad att flickor idag får chansen att studera. Jag heter Homagal och är 17 år gammal. Jag stiger upp klockan 5. Kvinnorna i min familj ber hemma. Männen går till mosken. Efter barnen äter vi frukost tillsammans. Vi har ingen elektricitet hemma. Jag går i skolan mellan 8 och 12. På eftermiddagarna hjälper jag min mamma med att sy. Ibland när vi syskon läser våra läxor blir min mamma ledsen och frågar sig varför hon inte gick i skolan och lärde sig att läsa. Hon uppmanar oss att studera mycket. Det ger oss mer alternativ i livet, säger hon. Hon sitter fast hemma, vi är fria. Om Afghanistan har läskunnig och utbildat befolkningen kommer vi inte att behöva andra länders hjälp. Våra ögon kommer enbart öppnas genom att vi får utbildning.